Jag spelar lite sänka eller ta kontrollen. Eller kom on. Sänka. Ordlet. Nej, inte det. Fine. Vi ska ha kontrollen nu. Okej. Det var bra. Ja. Åh! Du ska inte ta edge. Hopplösa. 1, 2, 3. Recorder då? Ja. No, Andreas. Jag ska minnas det där. Jag hoppas minnas det. Så det Nej, jag gick inte för att höra det. Liksom. Ja, jag såg det. Lätt det. Jo, nej. Fuck. Nej, jag vet inte jag. Kan det inte ge? Nej, vänta. Jag kollar kameran här. Till den bara. Dag, Musse. Det är on och off. Ja, jag blockerar den då. För det är bra. Sitt down då. Kolla, yes. La vara det går. Jag har du med. Hon är tagit mig vid greja. Claim me out där med. Hon är hela bollen. What? Nej. Ja! Han får ju köpa fisk. Är det väl så? Katle. Du sa att man ska ut jag så rakt ner på ansiktet. Thank you man. Det är ju shit. Så vi Så kan. du så säger Atlanten där. Du rycker gas. En Atlanten där. Katten du. Inte racist. Linda is a racist. Look at the TV. Det är någon med på. Where is he? Vi stod liksom i gränsen vid lejet och goda och så visste jag att den är här. Jag har pengar. Ja, vi brukade att ringa för musik i slut. Jag så innan. Kväll snackat om. Jag spelade 300 kronor och körde och så brukade jag. Ja, så brukade jag och så innan att Man ska bruka det. Och så kan man bruka det för snacka annat. jag vet, vi spelade bara still. Grön och små. Åh! Vad är det? Nej, jag vet inte vad det är. Det är här. Ja, är så klar. Den är gröna. Och den är mot blåa. Hon för... Hon är det, ja det gröna. Eller där. Ja, Victorio. Eller där. Aj! Och den för och den gröna avast och nästan vid toppen. Shit! Kolla! Och nu får nästan upp vid toppen. Nej, och då kör jag bara. Nej! Ja, så. Och när att det goda den mot Reja hoppar jag nyast. Det är alltså här. Ja, på pesten. Släpp jävlas. Ja, jag ska säga nej. Okej, Andreas. Fett. Här snappade det faktiskt också inte undan Victor. Det var ju alla Wush! Akkurat den där. Tror inte I jag. tar chansen. Det kanske är kraften här på den veckan. Och så är Adagan med Rushmanan. Jag kom till... Nej, vi höldes inte en gång trusta. Jag knappar, jag blev bara... Jag knappar bara. Det registrerar inte vad det är. Kafferballa? Anna bara, det är Grön och Techbrand här. Tryckebana. Slippery hills. Wow! Slippery slope. Vad är det? No. Slippery. Jag är inte slippery. Det är här det är bäst. Andreas. Hallå! Finns det mest tecken till nu?
så var det ja. Oj, då finner jag inte fler som. Du pick. Den mot han är mittlen du goda och Google ja, så jag. gröna är han va? Mittlen gröna och han blir med nu mot goda. Ja, goda är för Jason springer. ja, nu har mot dig igen nu. Hur ser det? Kanske nöjd. Vi får chinwin. Så jag tänkte jag vaknade först på byte, men det stod uppe bara från filmen så checkade jag nöjd till att det var så jävla. Och så måste ju runt om och så ja, jag började vänta i. Vi tar kort. Ja, så mer arbete med gör det. Kan jag nog samma gör. Ja, så långt att jag ska liksom ta myntna och lunge ska vara framme. First world editing problem. Alltså det är svårt Fett. det är svårt hart det är ju. Kubanan? Jag var inte banna för igen. Han säger härtebanan. Ja, måste det okej, jag tar det på. Det är bäst man. Nej. Man bäst bara just för. Så Måste går ha det. ett achievement där, spär. Man vet. Jag vet inte vad det är. Det är ganska det. Kan du ha skatt? Ditt face. Ja. Ew. Men jag går bara kvar det här Sticka bitet. kameran. Jag svär. Jag bara kvar det här bitet här. Ja, vad tungt. Okej, jag vill spela den där. Nästa shit. Jag vet inte vad jag ska göra med. Ja, ett annat mat där, jag vet inte. Ja, det är mot gröna och blåa. Goda menar jag. Ja, han är rädd att du är Jag är med. så gärna och pjad överst till Jag grön. får ju. Han framar med mig. Säg det. Svaka då, ja. Jag ändå kan leva. Du lever. Kanske bara spela summon och teckna mynt att du släcka kameran. Nej, här på mitt och Andreas är. Jag tror inte vissa tycker om online. Jo, det är med. Ska nog jobba Google där Facebook. Vi tack vad du tycker jag. Så spall jag så där vi vänner vägen. Spytta det. Det är bättre, men taktik jag bara gå emot och nästa turn han rycker så fish. Alltid vanna det här. Men det fick stä. Jo, sånt. Inte fucking stä. Dragon! No! Hej! Push fast mamma. För... Vi kan till att trösta alltid. För vi kände så spännande. Amma den. Okej, dit nu fänger jag Esper. Och sån där V-motion plus jag vet där. Run away! Run away. Kan vi göra det? Asper! Snyggt motion plus jag då. Ja, bra. Vill jag spotta det sen så. Ja. Jag har tjej på två vi är sån här. Strax eller party han går där. Vi kör god från. Ja, vi har fler mot Veja. Han är Han hade goda. Jag såg han hade goda. Visste det. Hej! Nej, vilken tjej! Jag blev där. Jag vet, Vad är det goda? Här är det. How the Shit! Nej! Nej! Ah, fuck, get your blue. Come on. Inte utstängda shit. Han är det gröna. Han är det gröna. Sune. Hoppa an. Later dude! But let's jump. Han hade... Ja. Wow! Sant är det som är skydda. What's up, bitch? Come on. Eller kamrat. Approach it. Vad? Första game bäst med? Det är första gången. Shit for him. Guess where? Shit. Whoa! I am nowhere to be Jag missade väl, jag vet inte vad jag ska göra, men jag hade den här blabben också. Ja. Han är gröna. Gröna är en Han är
gröna. Han har tycker gröna. Han är alltid blå, han är alltid blå, han är alltid blå. Så jag säger han är Ja, det svär. Han gör det goda, han gör det Such goda. a tool, man! absolut. Jag har inte tagit achievement, such achievement. Han blir där reja. Spel med vinner, ja. Fuck, jag kan inte mot budget. Han är det goda. Sväglager. Alltid så rätt fram. Aj, jag tror jag hoppar fram. Bullade. Färdig med det. Det känns så. Det är S med för kontrollaren vid Jamie. I can see it.